Bostad. Tala. Berätta lite om din bostad. Jag heter Gunilla och jag bor i en lägenhet i Göteborg. Jag bor där med min son som är 11 år. Vi har en lägenhet på 5:e våningen. Jag flyttade dit i maj 2006. Så jag har bott i lägenheten i över 17 år. Jag trivs jättebra. Så jag tänker inte flytta därifrån. Vad finns i ditt bostadsområde? Lägenheten ligger jättenära 2 stora mataffärer, så det är lyxigt. Det finns också andra affärer vid ett litet torg. Där finns en bokhandel, en leksaksaffär, en skoaffär och apoteket. Det finns också en vårdcentral, en frisör, en tandläkarmottagning, en godisaffär och en butik med frukt och grönsaker. Så där finns allt man behöver. Det finns också en kyrka och en stor kyrkogård. Vad är det bästa med ditt bostadsområde? Det bästa är nog kyrkogården. Det är så trevligt att promenera där. Det är så tyst och lugnt och det är så vackert med alla blommor. Och kyrkogården är så stor så det tar lång tid att promenera igenom hela. Finns det bra kommunikationer där? Ja, vi har en hållplats cirka 200 meter från vårt hus. Och där går bussen in till stan eller till sjukhuset om man åker åt andra hållet. Det finns också flera spårvagnslinjer som stannar på den hållplatsen. Och de går hela tiden, så man behöver knappt titta på tidtabellen när man ska åka. När man kommer till hållplatsen så dröjer det inte länge innan det kommer en buss eller spårvagn som man kan ta. Vad skulle du vilja ändra på i ditt bostadsområde? Alltså, jag trivs fantastiskt bra och jag tycker om nästan allt med mitt bostadsområde. Men jag tycker lite synd om ungdomarna som bor där. Det finns en stor lekplats för de yngre barnen. Men de äldre barnen som går på mellanstadiet eller högstadiet har inte någon riktigt bra plats att vara på. Det tycker jag är synd. Så det hade varit bra om det fanns en ungdomsgård, till exempel en lokal dit barnen kunde gå och träffas och sitta och prata och titta på film och ha kul. Så att de slipper hänga på stan och hitta på saker som inte är så bra. Har du något tips till de som bor i ditt område? Ja, jag vill ju att mitt bostadsområde ska fortsätta vara lika hemtrevligt. Så mitt tips är att alla som bor där ska fortsätta vara lika trevliga och hälsa på varandra när de möts och le mot varandra. Så att alla kan känna sig trygga och trivas bra i området. Det
skulle vara jättebra. För då känns det fantastiskt bra.